حني مش كاشحة بتبقى حلا Hallå! Jag ska köpa gamla islänningar. De här mupparna ska med. Ja, ni vill bara vara med här och joina. Joina? Ja, men vilken häst tror ni nu då jag ska köpa? Jag tror du ska köpa Fuxi. Vilken av dem? Ja, det tror jag. Jaha, Fuxis? Vilken tror ni andra då? Jag tror att jag ska ändra mig. Jag tror den här. Det är bara för att jag själv vill höra. Ja, den mörkbruna, eller? Nej, det är inte någon utav fuxen och den mörkbruna. Okej, men vi får en gissning till. Då får vi ändra. Brunbäcken. Oj, jag fick en stolpe mitt i allt. Aj då. Det är inte så trevligt när det händer. Nej, inte riktigt. Äldre... Rishduck. Nej. Old Anka nu. Nej. Old Anka. Old Anka. Äldre Anka. Nej. Ja, vänta. Är du redo? Är du redo? Jag vet inte om det här blir bra. Det får vara stå. Hallå, stanna din tjockponny. Tjockponny. Jag har aldrig ridit på dem. Åh, vad fluffig den ser ut. Så fluffig, fluff. Det här ser verkligen ut som att de har riktig päls. Men inte på de liksom andra. Oj, jag råkade krama i globala. Men ska jag hem och hämta hästis? Bye. Ja! Ja, bye! Jag vet inte ens om de hamnade i... Ska vi åka till gods eller ska du bjuda in oss i stallet bara? Kan jag väl göra? Jag måste bara kolla att de inte hamnade i... Islandshästen har en unik gångart som heter tölt. En islandshäst kan varken hoppa eller gå in i galopp från tölt. För att tölta håll ner skift samtidigt som du ökar hastigheten från skritt. Tölten fungerar endast med islandshästar. Visa inte detta meddelande igen. Okay. Fick jag när jag hoppade upp på den här hästen. Och det får jag ju inte med... Ja, just det stämmer. Det får jag ju inte med nya. Alla dessa. Vad har du för stallflicka egentligen? Du borde sparka henne. Oj, nu är min väska full. Hon gör ett dåligt jobb. Hur går det med vattenläckan här egentligen? Min stallflicka hade lite mycket vatten. Ja, hon ser ut att ha haft kul. Hon har byggt en snögubbe här. Nej, jag undrar vad skjutsen hon håller på med. Och jag ser det, hallå? Vad sker här? Hej, jag går in i din sovkammare med min häst och inte pratar med mig. Nej, du har katt med dig. Ja. Jag har Findus med dig. Jag har Findus med mig. Ska vi köra då? Vad orange jag blev helt plötsligt, men okej. Nu ska vi se. Det gick inte bra. Aj! Nej! Ska man inte komma över det? Så! Nej, jag gled ner igen. Oj. Vad utsätter jag dig för, din stackare? Ja, det var lite bättre än när man... Kom igen, Grissom! Nej! Såg allt. Ja! Jag var inte sist uppe den här gången. Nej, det är jag igen! Där kom det en fjäril. Han har aldrig varit och klättrat förut. Vi lägger oss ner och väntar. Ja, gör det. Men gud, hur ska det här gå? Jag vet att jag höll på här med Titano. Oj. Det är så... Ja. Jag vet liksom inte riktigt hur jag ska springa heller. Vänta, är du uppe? Nej, det var du inte. Nej. Det tar lång tid för mig här, vet du. Kom igen. Nu så. Heja! Ja, nu kommer jag upp. Oj! Här var de häftiga slukhålorna. Ja, där jag åkte ner. Man får akta sig för. Ja, får ringa hem. Jo, det fick jag. Det lärde jag mig. Det var inga roliga slukhål. Det var inga bra slukhål, nej. Det var inga bra slukhål. Ja. Jag gillar inte. Det finns inga bra slukhål. I och för sig, det gör det inte. Men vissa kommer man uppifrån. Ja, vissa, ja. Men vad gör du nu, Emily?
Nej, jag tycker inte om skritten på den här. Det är det jag håller på att kolla på. Det ser ut som att du travar. Alltså typ såhär, inte rider lätt utan typ sitter jag ner. Jag sitter ner, ja. Men det gör nog jag med. Men gud, oj. Men vad ska du nu då? Oj, oops. Jag ska upp här. Jag ska inte ramla ner. Jag vill utforska längre. Har du lugnt, Krimson? Ja, vi har ju som inte utforskat längre så himla mycket här ändå. Nej, inte här. Men det finns inte så mycket att... Åh, och det. Nej, nej, åh, nej, bort därifrån. Bort därifrån. Va, bort och jagar? Alltså, vi höll på att ramla ner i slukhål här. Jaha, för fan. Oj. Det stora slukhålet där höll jag på att hamna. Det där. Ja, det är kört när man är där. Men har jag tagit mig inåt helvete? Vad har du nu gjort? Ja, nu har jag utforskat lite väl mycket här. Hur kom jag upp härifrån nu då? Det vet inte jag. Kan jag gå här? Ja, det tror jag nog. Kan man inte liksom... Jag tror det här är lite bra. Men titta! Det var lite tokigt där, ja. Jag tänker att jag testar, men jag har slukhål åt höger och vänster. Oj då. Utmaning. Oj! Åh, fy fan! Vilken jävla mördröm. Jävla mördröm. Fy fan i helvete. Så håller vi lite mer åt vänster där då. Oj. Nu gick det bra. Paniken där. Ja. Men duktig Krimson! Men vadå, så du, vad vill ni... Nu fortsätter vi. Jag vill på det här taket som ni snackar om, att ni hade tagit ut. Ja, jag tänkte just här, hur gjorde vi för att ta oss upp där? Kommer du ihåg? Vi klättrade där vi har varit och klättrat vid Birks lantgård. Och så har vi fått tagit den vägen. Ja. Du vet att vi höll på hur många gånger som helst. Det går inte att gå där Emily går nu. Nej, man måste gå runt. Man måste gå runt hela vägen. Ja. Okej, så det går inte att komma upp här då? Oj. Nej, det gör ju inte det som du säger. Jag gled ner. Du gled ner, jag tar en liten säkrare väg. Jag dog. Inte. Nej, jag dog. Men jag åkte igenom. Oj, det var hål i marken där. Jag åkte igenom. Va? Ja, så fick jag fall och ramla här uppe igen. Fan, jag dör! Ett osynligt slukhål var det. Ja, det var det. Men så tur var så... Annars så kan man ju fastna där. Ja. Det där vill jag inte gå igen. Jag ville ta mig till det där fina trädet som är där. Oj, det fick du inte. Nopp. Och här så halkade du sist. Ja. Som jag gjorde. Nästan. Jag har i alla fall ett rep med mig så att jag kan fånga er. Ja, det är bra. Det behövs. Ja, ja. Vart var det repet i början egentligen? Det hade jag ju behövt. Alltså, du låg i ryggsäcken. Ja, så man behöver ta sig ner här och sen liksom dit där jag och Sigge har stått och klättrat i en halv evighet. Jaha. Det är där man behöver komma liksom för att kunna komma upp på det här. Nej, men sluta fastna genom marken, Krimson. Det var hemskt vad han var inne under marken. Han är trött på livet här uppe. Han är nere i underjorden. Han bara, jag vill inte vara där, jag vill vara där. Det kan man också göra. Svampi, svampi. Titt ut. Svampi, svampi, titt ut. Jaha! En svampi, svampi, titt ut! Min häst fick en svamp. Nej, det är här vi ska över. På något jäkla vänster. Så ska man inte hamna så där nere. Aj, det var stel. För att hamnar man här, då får man... springa igenom dem. Då får man börja om från början. Här kämpar man ju som en jävla dåre. Ja, för att hamnar man där nere så kan man ju få börja om från början igen. Kom nu. Där var du. Var i... Ja, kom nu. Det här, det kan jag. Det är början jag kan. Jag kom också upp. Ja! Nej! Sigge! Jag tror på din pölhäst. Oj, jag blev rädd. Ja, oj. Abila tycker det är kul. Hon är taggad. Så. Ja! Oj! Vi vill ha repet. Stanna, Krimson!
Det där jäkla rumpglidet. Ja. Jag såg genom marken. Oj, oj, gud, du lyckades. Nu ska jag bara komma upp här. Det är här som jag har problem. Nej, inte så. Det är att man står lite här ett tag och sen liksom bara... Amilla, kom igen nu. Oh, gud. Ja, nu gick det. Nu. Ja. Vilken väg tar vi för att ta oss uppåt? Nu måste jag tänka lite här. Jag har ju bara varit dit en gång, jag kommer inte ihåg. Jag tänkte hoppa där, men det ville inte han. Han sprang. Ja, när man inte har snön på. Vad var då med snön? Vad sa du? Nej, men så dimmigt det blev när man inte hade snön på. Men det kanske ska ha. Bra! Nej, hej, då fick farligt fall där, ja. Ja! Nu då? Nej, men jag kommer ju upp nästa. Kom igen, Hes! Var det snöläget på? Så! Ja, gud, det blir lättare när han tog på snön. Ja, och så ska vi ju samma väg. Men jag har försökt att ta mig upp här som han försökte. Men det gick åt helsike. Va? Ja. Oj, där kom han. Ja, hej! Ni saknar mig för mycket. Det finns mycket att utforska här, tänker jag. Oj! Nej, nej, oh, nej! Nej, inte ner igen! Ja, här får man ju vara lite snäll och inte kuta upp, för på andra sidan så är det ju kaos. Men är det här ni klättrar för att komma upp på det taket här, eller? Fast det är inte liksom, inte hela vägen, utan vi ska ner lite. Ja, vi ska ju... Vad jag vet, alltså det går att klättra runt och sånt där, men jag tog ju över på ett annat vis för att kunna komma upp på det taket där. Fan, nu vet jag, jobbar med hela kroppen, nu börjar bli svettigt här. Åh, mamma mia. Fina inte, nu är vi gulliga. Åh, de är fina. Och så, alltså ni ser ju mig i alla fall. Jag är orange. Aj, aj, aj. Ja, det är perfekt. Du får leda oss. Hej. Så ja, bara man hoppar rätt så går det. Vakta nu så du inte får farligt fall. Ja. Sen var det väl här, tror jag. Ni behöver inte gå där om ni inte vill. För att vi ska... Jag vad jag vet så ska vi ju ner här. Man kan gå rakt fram här. Men jag gick ju ner här. Vad jag vet. Här. Jag kommer ihåg så gjorde jag det här. Men det är liksom det som är grejen, att det är ju stenar här framme. Så man måste liksom på ett snett liksom springa och hoppa liksom lite ut och sen svänga snabbt som ögat. Ja, just det. Det är det enda sättet. Ja, precis sådär, ja. Åh, fy fan. Shit. Jag trodde jag skulle ramla ner. Jag kan säga, jag hade ingen kontroll. Jag sa att man ska ramla ner där. Det är liksom springa och typ hoppa och sen typ svänga och typ svänga höger där, ja. Ja. Du kanske kan skritta och ta det lugnt. Och sådär, ja. Ja, varför ska man leva farligt när man kan ta det lugnt? Ja, men precis. Och så var det hit. Och här är det ju knissigt. Aj. Ja, det där... Jag såg att du sa att du hoppade. Aj! Ja, aj. Leva farligt, ja. Ja, här är det ju lite... Gud, jag har glömt att bjuda in dig här. Varsågod. Ja, okej. Nu ska vi se. Ja. Så. Vi ska upp här. Aj. Okej, vi skulle upp men ner igen. Ja, men vi ska upp här. Aj. Men hur gör man då? Det är hopp och se glad ut. Aj. Ja, då... Varför kan man inte på? Ja, okej. Vi ska till det taket då. Au! Au! Nu börjar Sigges inre varor komma till liv här. Au! Du var det glänt! Du var isbana där. Vad gör du, Sigge? Det gick jag skrittade på mig. Ja, let's go.
man bara skritta. Alltså, vad gör du? Oh, herregud, din häst verkar vara lite busig idag, Sigge. Lite. Lite busig. Lite för mycket busig, ja. Nu tar vi det väldigt försiktigt här. Oui. Så, titta. Titta. Vad chockad vad ska det bli om man ramlar ner igenom här nu. Ja. Oh. Här har vi. Oj, förlåt, jag är redo i dig. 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 Ja. Här har vi Starshine Ranch. Åh. Oh. Oh, det ser fint upp längs bergen. Att det inte gick att gå på det här taket. Så jag trodde man föll igenom. Men... Ja, det trodde jag också. Det är så gulligt. Gud, man sitter konstigt. Ja. Det här måste jag filma. Vi gör om ett sätt på filmningen. Förlåt, jag är i fotograläget. Nu ställer sig alla hästarna. Ja, räknar du? Men nu är det... Gör det. Ni får bestämma, jag följer. Ja. Jag ska bara springa och hämta saker. Socker! Jag har ingen aning om vad det finns klätter.